Hej och välkomna ska alla vara till den här pressträffen som vi har, som ni säkert förstår, med anledning av att vi alla nu är mitt i en pandemi. Och som alla vet så är det en ökad smittspridning runt om i världen, i Sverige och naturligtvis också då här i Karlstad och som berör alla Karlstadbor. Det här är vi tyvärr väl medvetna om att vi är mitt i det läget. Jag vet och vi förstår att många känner oro i det här skedet. Oro kanske för själva sjukdomen, att man är sjuk eller kan bli sjuk. Man har någon i närheten i sin familj eller bland vänner som är drabbade. Den oro finns hos de flesta av oss. Man kanske också oroar för hur det ska gå med jobbet. Det är kanske ett företag som man jobbar på som håller på att ha problem och kanske måste lägga ner. Hur ska det gå med jobbet och hur ska det gå med ekonomin? Både för mig som anställd och för den som är företagare. Det är många frågor hörni, mitt i denna verklighet som vi alla går och funderar på. Vart det är på väg och vad som ska hända framåt. Igår torsdags så var det ju en information från Folkhälsomyndigheten, från smittskyddet i Värmland, alltså Region Värmland, och från Länsstyrelsen där man visade på de här som vi då kallade skärpta anvisningarna och råd och anvisningar som vi nu har att förhålla oss till runt om i hela det här länet. Det vill säga hur vi som då Karlstadbor, hur vi ska bete oss, hur vi ska förhålla oss och vad vi ska tänka på. Och det här är ju förändringar som jag tror alla någonstans är medvetna om att det är på gång att bli så här tuffare eller hårdare eller skärpta anvisningar. Man kan egentligen säga att det här är inskränkningar på våra vardagar som vi inte har sett förut någon gång. Men alla förstår varför. Det här berör ju alla, var en av oss i Karlstad, i vardagen, i arbetet och på fritiden. Alla olika delar av livet just nu. Det vi ska göra på den här pressträffen nu, det är att vi ska berätta på hur de här råden och anvisningarna som nu har kommit, som då är klart skärpta, hur de påverkar oss här i Karlstad. Både som kommun med de verksamheter, alltså den service som Karlstadborna får från Karlstad kommun. Men också hur det fungerar i organisationen för de som är anställda. Och också lite bredare om vad vi ser runt omkring oss i kommunen som nu påverkar oss av det här. Och vi som håller den här pressträffen nu, det är jag då. Jag heter Per Samuel Nisser och är kommunstyrelsens ordförande. Med här är då kommundirektören Ulf Nyqvist och Katarina Lindström som är kommunikationsdirektör. Och på länk har vi två stycken förvaltningsdirektörer. Dels Kristin Idskog som då är direktör på kultur- och fritidsförvaltningen. Och så Maria Källström som är skoldirektör, alltså ansvarig för barn och ungdom. Och de kommer vi också få inspel från hur de ser och på sin verksamhet hur det påverkar konkret i Karlstad nu och framåt. Så med det, välkommen igen. Och det finns alltså som vanligt naturligtvis möjlighet till frågor efter de här dragningarna. Och det kommer Katarina Lindström som är att hålla i då, så vi kommer till det också. Men återigen välkomna och jag lämnar ordet över till kommundirektören Ulf Nyqvist som ska berätta om vad det han ser och vad som kommer hända framåt i Karlstad kommun. Ja, tack så mycket för det. Ja, som Per Samuel säger så det går åt fel håll och covid-19 sprids ju i samhället och det påverkar ju oss mycket. Nu har vi fått lokala råd då och vi har ju gått igenom vad vi kan göra för att bryta den här trenden och också för att bromsa smittspridningen idag. Vi har ju i vår verksamhet både verksamhet som behöver stängas och vi har verksamhet som behöver vara öppen. Och det här är ju en balans då hur vi jobbar med det här. Vi har ju förberett oss, vi har haft dialog med övriga kommuner i Värmland då, för att ha en samsyn. Det är ju bra för medborgarna om det ser lika ut eller så lika ut som det kan göra i länets kommuner då. Och utifrån det så har vi sedan i Karlstad format våra regler och vilka åtgärder vi gör här då. Och om man går in rent konkret då så vi kommer att ha våra receptioner öppna. Vi kommer att ha kontaktcenter öppet också. Vi vill naturligtvis att man hör av sig på alla de digitala kanalerna som vi har i första hand. Men vi kommer också ha öppet då och coronaanpassat naturligtvis i de delarna då. Naturum, Värmlands utställning och café stängs.
Och även inomhusverksamheterna i Lidskogen, så det blir en hel del begränsningar i Mariebergsskogen då. Vi kommer att ha myndighetsutövning genom digitala möten i första hand eller med minimerat antal deltagare. Viss myndighetsutövning är sådan att vi måste vara på plats. Vi måste komma ut och göra besök om det nu är i olika typer av verksamheter där det har hänt någonting. Men vi gör ju den minimerat i första hand digitalt och när vi måste coronaanpassat. Vi har Karlstadrummet i Stadsbiblioteket. Det är kopplat till att, som Kristin kommer att prata om, att biblioteket kommer att hålla öppet och då kommer även Karlstadrummet att ha öppet men med begränsad bemanning. Och vi gör också att man kan vara max 6 besökare där samtidigt. Och vi tittar ju på våra interna mötesrum och andra gemensamma utrymmen då, och vi har anpassat dem på olika sätt. Om man tittar i vård och omsorg så har vi några få smittade på våra boenden och vi har personal som också är smittad. Och det här ser vi ju kommer och går nu då. Vi har ju också flera som både personal och kunder då som har varit sjuka och som sedan har tillfrisknat. Och om man insjuknar på våra boenden så smittspåras de här då. Man överflyttas till en särskild covidavdelning som vi har på resurscentrum som heter Bryggan. Och där finns det just nu 4 kunder, 2 från våra boenden och 2 som kommer från hemtjänsten. För hemtjänsten i sig blir ett problem, det är ju människors egna hem och vi gör inte kontroll över vilka som besöker där och så. Men när man blir sjuk där då behöver vård, då tar vi alltså in dem till Bryggan, till vår covidavdelning där. På samtliga boenden som vi har, som då kommer att vara öppna även fortsatt, så har vi besöksvärdar som tar emot anhöriga som vill besöka sina äldre. Då. Och då får de också utrustning. De får skyddsutrustning som man ska använda i samband med besöket. Och vi spritar ytor och jobbar med de frågorna. Så vi uppmanar ju alla besökare att följa de råd som ges vid besök hos sina anhöriga. Då. Om det finns smitta på ett boende, då informeras alla där. Alla anhöriga informeras och ombeds då att upphöra med besöken. Så det kommer att stå både anslag där och man kommer att få kontakt med vår personal som berättar om det finns smitta. Och får man då smitta så flyttas de kunderna till covidavdelningen då. All personal bär visir i samband med nära vårdarbete. Vid misstänkt smitta och konstaterad smitta då tar vi också munskydd till vår hjälp då. Och vi har material så att det är inga problem med det här då. Och alla kunder som flyttas in till ett boende, även de som har växelvård då, när man provtas 2 gånger och vårdas som om de hade konstaterad smitta fram till att man sett båda de här proven och resultatet av dem då. Vi öppnar också upp en ytterligare våning på resurscentrum för att ha ett ännu bättre beredskap än vad det är nu då. Och vi förbereder också nu för att börja vaccinera riskgrupper och vårdpersonal, vilket kan bli aktuellt kanske då redan i januari. Näringslivet blir ju hårt drabbat om man tittar på det, och det är ju huvudsaken en statlig uppgift med omställningsstödet, och där vet vi ju att man har slagit fast att det blir förlängt. Och det är korttidspermitteringsstöd och det är statens uppgifter. Vi har inte de här möjligheterna på samma sätt då, utan det som vi kan göra hos oss då, det är ju att avgifter som har betalats in till kommunen och man har fått event inställda och sånt här, de betalar vi tillbaka så fort det går då. Företag som vill har möjlighet att få anstånd med fakturor från kommunens förvaltningar och bolag. Då. Föreningsbidrag försöker vi betala ut i förskott och förenkla möjligheterna och delta i upphandlingar och jobbar på det sättet då, på olika sätt. Och vi har en ständigt pågående dialog med näringslivet då, både med enskilda företag och naturligtvis med Handelskammaren Värmland. Och här vet vi ju också att Region Värmland har en omfattande stödverksamhet där man också berättar om hur man söker det här statliga stödet och hur det går till då. Och det finns en särskild enhet som är inrättad för
företagsjour på Region Värmland som vi samarbetar med. Vi har ju också dialog med de som jobbar i näringslivet och som kommunen stöttar på olika sätt, det vill säga klustren, står och verkstad, Compare och så vidare. De har vi kontakter med, och Innovation Park, det finns flera. Så att de får information om hur vi beter oss och hur de kan bete sig också då. Vi har ju tidigare gett extra pengar till centrumutvecklingen, och vi har också gett extra pengar till föreningslivet och extra landsbygdsmedel från politiken då, i de här frågorna. Så att det är vad vi gör. Jag ska återkomma lite grann till sen kommunen som arbetsgivare. Men jag tror vi gör så att vi går vidare där, och då är det Kristin Idskog, kultur- och fritidsdirektör, som kommer att prata en stund. Tack. Hoppas att jag hörs. Våra badhus, alltså Vålberg och Sundstabad, stänger för allmänheten från och med imorgon. Kursverksamheten på Sundstabadet pausas. Actic Gym, som hyr lokal av oss där, har ju sin verksamhet och bestämmer över den. Men de har inte tillgång till omklädningsrum och badanläggning. Samtliga periodkort förlängs med lika lång period som de skärpta råden gäller. Övriga värdebevis förlängs till augusti 2021. Tittar vi då på den öppna fritidsverksamheten, så kommer fritidsgården hålla öppet för barn och unga födda 2005 och senare. Alltså endast den målgruppen. Det görs begränsningar i antalet deltagare på aktiviteterna. Ungdomsgården Uno stängs för att begränsa smittspridning. Ytterligare stängningar kan bli aktuella beroende på hur besöksantalet ser ut. Så jag vill också passa på att uppmana till att följa det här innan man besöker fritidsgården på webben och sociala medier. Vi vill passa på att uppmana till ett ökat vuxenansvar nu när vi inte kan ta emot barn och ungdomar i den omfattning vi normalt gör. Vi måste hjälpas åt för att skapa meningsfull fritid för våra unga trots restriktionerna. Och det är viktigt att vi kan hålla våra fritidsgårdar öppna för de målgrupper som verkligen behöver fritidsgården. Här bör vi hjälpas åt. Parklekarnas verksamhet bedrivs utomhus, kompletterad med bokningsbar gruppverksamhet inomhus, men också naturligtvis med ett begränsat deltagarantal. Tittar vi på övriga verksamheter inom kultur- och fritidsområdet, så har biblioteket öppet som vanligt men med anpassningar. Max 50 besökare samtidigt. Här behöver vi också hjälpas åt. Är det mycket folk inne i biblioteket när man kommer, så ska man ta sitt eget ansvar och inte gå in. Idrottshallar och motionsanläggningar är stängda för allmänheten. Det är öppet för kommunal verksamhet, träning för barn födda 2005 och senare, samt för elitidrott. Och där är ju då idrottens specialförbund som avgör vad som är elitidrott. Samtliga omklädnings-, bastu- och allmänna rum i kommunens lokaler stängs. Filmvisningar ställs in på arenan. Allmänhetens åkning håller öppet på vardagar, stängt på helger. Endast Tingvalla isstadio gäller från och med måndag. Norvalla, som har varit öppet, stänger eftersom det är en inomhushall, medan då Tingvalla öppnar. Tack. Då lämnar vi över till Maria Källström på barn- och ungdomsförvaltningen. Tack, och då hoppas jag att jag hörs nu. Och då är det ju så att den här verksamheten som bedrivs i förskola och grundskola, den har ju under en lång tid varit föremål för många restriktioner och råd, och vi har försökt att försäkra oss om att förskolan, grundskolan och gymnasiet ska kunna fortsätta vara öppet på det sätt som den har varit hela våren, och då kompletterat med distansundervisning här under våren också.
Och det är ju viktigt för samhället i stort att vi klarar av att ha öppen förskola och skola. Igår kom också ytterligare en uppdaterad presentation från Folkhälsomyndigheten som har gått igenom kunskapsläget. Och den visar att det är inte barn och unga som är drivande i pandemin. De blir i lägre utsträckning smittade och de smittar andra. Om de skulle bli smittade så smittar de andra i lägre utsträckning också. Och man kan inte heller se att personal i förskola och skola har någon större risk att bli smittade i sin arbete än vad andra yrkesgrupper har. Så det var skönt också att veta det nu när vi går in här i det här, att vi har ju omfattande åtgärder redan vidtagna och vi fortsätter och justera i det. Men man anstränger sig fortfarande för att förskola och grundskola ska kunna vara öppen och att gymnasiet ska kunna vara i alla fall delvis på plats på sina skolor och att det inte medför ytterligare risker. På nästa bild här så ser vi de åtgärder som till stor del redan är vidtagna kopplat till vår verksamhet. Och det är ju alltså respektive rektor som tittar på vilka åtgärder som behöver göras på den egna enheten. Lokalerna ser lite olika ut och verksamheten behöver förändras på lite olika sätt. Men det finns några generella mönster i de åtgärder som vidtas just nu då. Dels så ser vi att möblering såklart, det tror jag de flesta av oss märker i andra sammanhang också, att vi sitter inte lika tätt och vi har färre stolar och det är större avstånd emellan dem. Det är en åtgärd som genomförs på i princip alla våra skolor och förskolor. Vi genomför inte vår verksamhet på precis samma sätt som vi brukar göra. Vi ser till att situationer där man kan få fysisk närhet, det här som är beskrivet som 1,5 meter ungefär och 1/4 i tid, det ska vi undvika. Nya grupperingar ska också undvikas så att vi försöker hålla ihop klasserna i så hög utsträckning som möjligt och avdelningarna och så, och se till att inte blanda för många nya grupperingar i verksamheten. Matsituationen och idrott är ett sånt situationer där mycket åtgärder är vidtagna redan. Hämtning och lämning när de vuxna kommer till förskola eller skola och lämnar barn. Hämtar barn, att vi ser till att åtgärderna där gjorda så att man inte behöver komma så nära varandra. Och naturligtvis, precis som alla andra, så är våra mötesformer påverkade. Vi använder digitala möjligheter i väldigt hög utsträckning. Utomhus är ett annat sätt att kunna mötas på avstånd och inte riskera. Och det här gäller ju även externa samarbetspartner, myndigheter och föräldrar. Vi är mycket restriktiva med besökare. Till exempel så har Sundsta Älvkulle gymnasiet ett stort intresse i Sverige om att få se den nya skolan, och det har vi inte möjlighet att erbjuda just nu. Och lärare har ju redan möjlighet att styra sin egen plats för sitt arbete, och det använder vi ännu högre utsträckning och uppmanar också så många som möjligt i vår verksamhet att jobba hemifrån när det går att flytta med sig arbetsuppgifterna hem. Nu när smittan har ökat så har vi tittat över om det finns skäl att göra ytterligare förändringar, och det finns några förändringar som kommer att genomföras eller precis nyss har genomförts. För den öppna förskolan så innebär det att vi kommer enbart vara utomhus. Vi har varit i huvudsak utomhus förut, men det finns vissa grupper som har mötts inomhus. Det kommer vi övergå enbart att vara utomhus. Inom kulturskolan, där har vi varit tydligare och uppmanat alla föräldrar om att verkligen stanna ute. Undervisningen där går att genomföra för några elever i taget. Och eleverna går in i ganska luftiga lokaler som vi har tillgång till och träffar någon vuxen, och det finns plexiglas som avskärmar emellan när det behövs, och det är mindre grupper. Det är genomfört sedan tidigare. Men just det att föräldrar väljer att stanna utanför och vänta när de hämtar och lämnar sina barn, det är ett starkt önskemål från våran sida nu. För det blir många människor som annars passerar genom den lokalen. Simundervisningen har vi redan kommunicerat en del om. Där var det svårt att åstadkomma en riktigt bra anpassning vid transporter dit och från och omklädning då. Inom gymnasiet som har ställt in upp ett hus, det får återkomma vid något senare tillfälle. APL:en som är den del av utbildningen som genomförs ute på en arbetsplats någonstans i samhället, den kommer att riskbedömas för varje enskild situation och den arbetsplatsen och genomföras om det går att göra åtgärder. Och man kommer att ytterligare eventuellt använda sig av fjärrundervisning. Idag är det ju årskurs 2 och 3 som har en dag i veckan i alla fall.
Det är lite olika hur det fungerar på de olika ställena och transporterna dit och schema går att justera, så att det kommer att kunna skilja sig åt lite mellan våra gymnasieskolor. På vuxenutbildningen och yrkeshögskolan så är det liknande förändringar. Där finns det en utbildningsdel som heter LIA. Den kommer också genomföras om det går att göra anpassningar på den enskilda arbetsplatsen och om arbetsplatsen har möjlighet att göra det. Och på samma sätt så kommer man använda sig av fjärrundervisning i de fall som det fungerar att gå över till det. Det finns en fråga som ju är väldigt aktuell, och det är frågan om stängning och när smitta förekommer på en enhet. Och det har ju de senaste dagarna också varit uppmärksammat att flera skolenheter har valt att stänga. Och vi får också mycket frågor, och kontaktcenter får mycket frågor om där man vill ha lite mer detaljerad information om vem är smittad och var den här personen på skolan eller förskolan. Och i så fall, vilka människor träffade den här smittade personen? Var det en elev eller var det en personal? Och där har vi väldigt tydliga instruktioner. Vi kan inte berätta om hälsouppgifter som rör en enskild individ. Vi förstår att vi kan upplevas otydliga här när vi inte kan svara på det. Men vi har ingen möjlighet att röja uppgifter om en enskild anställd eller en enskild elev hälsotillstånd. Däremot så tar rektor de beslut som behövs. För rektor får tillgång till den fakta som behövs för att kunna fatta beslut. Och de kan ju också skilja sig åt såklart, därför att det kan vara så att en person har insjuknat på arbetsplatsen där många mötte den här personen och där lokalerna kanske inte kan användas innan de har blivit städade. Och det kan vara någon enstaka utrymme med ingen människa i närheten som kan ha blivit smittad. Och det är klart att de skiljer sig också åtgärderna åt. Vi förstår här att man kan tycka att vi är otydliga, men vi vill ha lite förståelse för att vi inte kan vara tydligare än så. Skulle det finnas skäl att stänga en skola därför att det finns tecken på klustersmitta, då är Smittskydd Värmland och Region Värmland inkopplade i det och kommer att ge oss råd och hjälpa oss att fatta det beslut. Det var de åtgärder som vi tas inom utbildningsområdet i Karlstad kommun. Ja, tack för det. Jag tänkte också säga lite grann om Karlstad kommun som arbetsgivare då. Vi följer naturligtvis de råd som kommer och beter oss på så långt det går då, på ett väldigt klokt sätt, tycker vi själva. Vi arbetar hemifrån om det är möjligt. Vi håller digitala möten där det är möjligt och undviker att träffas fysiskt. Sen om det blir så att man behöver träffas fysiskt, så måste vi göra det coronasäkrat på olika sätt och enligt de regler som finns då. Vi genomför politiska möten digitalt där det är möjligt på samma sätt då. Och vi har mötesrum och andra gemensamma utrymmen anpassade för att hjälpa medarbetare att hålla avstånd till varandra. Vi har ju många olika typer av verksamheter i en kommun, och det här sköts av respektive verksamhet hur man gör då. Vi är restriktiva när det gäller deltagande själva då, och anordnarna av evenemang där många människor samlas, och vi är också restriktiva som sagt när vi själva blir inbjudna till någonting då. Tjänsteresor lika så, väldigt restriktivt. Besök på andra arbetsplatser lika så. Men vi har ju personal, om det händer något på en skola till exempel, så att det går sönder en toalett eller vad det nu kan vara, så måste ju personal från teknik- och fastighetsförvaltning komma dit och komma in då och kunna laga det här, och det har vi särskilda regler för då. Och vi har nu inför julen också, så att vi har inga traditionella julbord eller personalfester eller någonting sånt då. Så det är på det sättet som vi försöker arbeta som arbetsgivare då. Ja, där är vi ju någonstans då. Och tänkte jag. Då finns det chans för media att ställa lite frågor till deltagarna här idag. Jag vänder mig först till Kent Sjögren, Värmlands Folkblad. Har du någon fråga? Du får gärna sätta på din kamera så ser vi dig i bild. Ja, men precis. Jag sätter på den här. Nu ska vi se om ni ser mig här. Så det är någonting, ja. Jättebra. Får ni se mitt fina kök här också. Det är fler som jobbar hemifrån.
Jag tänkte på lite grann om det här med äldreboendena här. Alltså, förstod jag detta rätt? Alltså att det hålls öppet nu med ungefär, ganska precis exakt så som restriktionerna har sett tidigare, möjligen med undantag för det med munskydd. Ta detta lite igen, för det var lite oklart där. Ja, just äldreboendena. Ja, boendena som vi har då, de är öppna och vi har besöksvärdar som talar om hur man ska bete sig när man besöker då. Skulle det uppstå smitta i ett vårdboende eller ett boende, då kommer vi att kommunicera det och tala om det. Vi använder skyddsåtgärder både så att säga på personalen när det så behövs, och vi tillhandahåller skyddsutrustning då till de som besöker också. Men vi har i grunden öppet här. Det är ju, vi har ingen laglig möjlighet att stänga boendena. Nej, men du nämnde någonting om att om smitta upptäcks på boende, och så hade det varit, ni hade ett par stycken som var flyttade till bryggan här pratar du om, och att i det läget kan det bli så att man överväger en stängning, eller fattar jag fel där? Nej, alltså, om man insjuknar på boendena så blir det ju smittspårning, man överflyttas till den här särskilda covidavdelningen då, bryggan på ja. Resurscentrum, och dit flyttar vi ju också folk från hemtjänsten. Ja. Och där kan det ju vara så att om det finns smitta på ett boende så informeras alla anhöriga och ombeds då att upphöra med besöken under den här tiden som smittan finns på boendet då. Just det. Men det är inte så att ni kan, vad ska jag säga, bomma igen egentligen. Nej. Utan det är en frivillighet, men ni ber de anhöriga. Så är det. Att göra med besluten, då förstår jag. Bra. Ni sa ingenting nu här om kollektivtrafiken i det här. Är det någonting som ni också tittar över nu och funderar på att skärpa restriktioner och så? Ja, kollektivtrafiken ligger ju på Region Värmland då, så att om du tittar på bussdelarna. Men det är ju inte det som man har sagt någonting kring då i de här lokala råden som har varit då. Men hur man planerar för när man går på buss och sådana saker, så är det i så fall Region Värmland som har den frågan. Just det är sant. Lite ändring på det, ja. Det kan komma mer, men jag överlåter till Daniel eller andra här. Då har vi Daniel Larsson med på Nya Värmlandstidningen. Hallå där. Jag tänkte fråga där om badhusen, så jag förstod det rätt. Stängs Sundstabadet och badhuset i Vårberg helt nu? Ja, det stämmer. Det stängs för allmänheten. Det finns ju vissa föreningar som kan ha tillgång till det, men för allmänheten så är det stängt. Och sen funderar jag också på det här med lokala utbrott av covid-19. Har det varit något sånt kopplat till någon arbetsplats i Karlstad kommun som inte är inom vård och omsorg? Ja, vi har ju smitta bland personalen på lite olika ställen, men vi har ingen, så vitt jag känner till, klustersmitta på stort sätt då. Men det är ju folk som blir sjuka och som då är hemma enligt de regler som finns och sen kommer tillbaka när de är friska. Så är det. Men det är inte haft något större utbrott sådär? Nej. Hur har det sett ut tidigare här då, innan den här skärpningen kom nu med möjlighet för anställda att jobba hemifrån? Vad har ni gjort där för att underlätta för det? Ja, vi försöker ju i så stor utsträckning som möjligt att tillhandahålla datorer, och vi har också ökat upp vår säkerhet när det gäller att kunna arbeta på distans, om man uttrycker sig så. För det är också en fråga när man sitter hemma, hur kommer man åt våra system, kan man bli hackad och sådana saker. Så där har vi förstärkt en hel del kring det, så att vi tror inte det ska vara möjligt. Vi har också kommunstyrelsen har tagit beslut här, och det kommer till fullmäktige nu i 10 december om att avsätta ytterligare 15 miljoner kronor egentligen för att se till att vi kan arbeta både bra här när vi är i våra lokaler och sammanträdesrum, men också att kunna jobba hemma.
kring det då. Och vi följer ju det som man gör på nationell nivå. I samband med att man tog avtalen nu eller kom överens om nya avtal, så har man också kommit överens om att det inrättas en särskild arbetsgrupp på central nivå som kommer att titta på det här med distansarbete, och den ska vara färdig 31/12/2021. Och vi följer ju naturligtvis det arbetet. Hur har man liksom, har det varit upp till individen så att göra valet att jag vill jobba hemma, eller har kommunen som arbetsgivare bestämt att ni ska jobba hemma? Det förekommer hela tiden en dialog här. Det är ju så också att om man kan jobba hemma, så kanske det är så att man kan vara hemma några dagar. Man kan minska ner på antalet dagar som man är på jobbet. Och jobbar man i ett team då, så kan vissa, alltså halva teamet vara hemma och den andra halvan vara på jobbet då, om det behövs. Alltså det är en pågående dialog hela tiden, och det är närmast chef som måste göra den bedömningen i sin verksamhet då. Och så en sista fråga där som gäller kultur och fritid igen. Biblioteken fortsätter att öppna där med då max 50 personer. Vad är skillnaden där mellan biblioteken och badhusen? Biblioteken, där har vi också ett demokratiuppdrag på folkbiblioteken där man ska kunna ha tillgängligt information, till exempel läsa dagstidningar. Så där blir det en helt annan inskränkning om vi skulle stänga den verksamheten. Ja, det är väl det stora argumentet. Men badhusen, är det liksom, är det ombytessituationen som är problemen där, eller? Ja, alltså det är ju svårt att se till att hålla avstånd och så i bassänger och så vidare. Så att det är ju en liten annan miljö där det inte är så uppstyrt eller strikt i själva den badmiljön. Sen är det ju givetvis också då duschar, omklädningsrum där det är lite trängre och man kommer närmare varann och det är fuktig luft och så vidare. Ja, jag är färdig. Kent, hade du någon mer fråga? Så där var mikrofonen på också. Det var väl det här med biblioteken. Ni sa 50 stycken där. Gäller det både stadsbiblioteket och filialerna samma sak där och så, eller? Ja, det är ju den här 50-restriktionen som vi följer. Sen så i filialerna har vi inte alls samma problematik med att det kommer många samtidigt. Där har vi hela tiden haft ett mindre tryck än vi var på stadsbiblioteket. Men 50-gränsen gäller ju givetvis överallt. Just det. Yes. Har ni någon räkning på ungefär nu hur många det är bland kommunens, vad är det, 7,5-8,000 anställda, hur många som jobbar på hemma och jämfört med att de jobbar på arbetsplatsen, procentsiffra eller något liknande? Nej, jag har ingen sån procentsiffra. Vi håller ju på samtidigt nu som vi gör en massa saker, så håller vi också på med uppföljning både ekonomiskt och vad det betyder i arbetsmiljö för personalen, och det här är väl en fråga som kommer med i den uppföljningen, men jag har ingen sån siffra nu. Nej. Ja, jag tror inte jag har så mycket mer. All den här informationen som jag får ta del av här nu kommer att finnas, antar jag, sammanställd någonstans. Man inte behöver att försöka läsa sina kråkor. Vi skickar ut information till er som har medverkat, och den här sändningen kommer också ligga på karlstad.se så ni kan se den i efterhand. Just det. Tack för de här frågorna. SVT och P4 Värmland har också hört av sig, och vi kommer att finnas tillgängliga för intervjuer med er efter den här sändningen. Och då lämnar jag över till Per-Samuel Nisser. Då rundar vi av den här pressträffen som jag hoppas har gett mer tydlighet vad som pågår och vad som kommer att ske framåt i kommunen. Jag inledde med det här med att många känner oro och funderar på vart det tar vägen. Vårt tydliga budskap tillbaka till alla Karlstadbor är ju att, som ni också hör här, det är att kommunen står starkt. Den står stadigt i det här skedet. Det kommer att vara service som fungerar ute i Karlstadborna, men den kommer att vara anpassad till de krav och de råd och anvisningar som finns. Så är det. Så medskicket till alla Karlstadbor är att man kan lita på att kommunen kommer att fungera, men att var och en måste ta ett ansvar nu och hjälpa till för att minska den här smittspridningen och hjälpa varandra. Så ta hand om varandra, det är vårt medskick härifrån.
Och med det så avslutar vi den här pressträffen och tackar för idag. Tack ska ni ha. Tack.